Jag har minsann en farfar som har varit polis. En stor och mustaschig väldig man. För att vinna sig framgång och flärd.
Men att äta sig mätt är tillräckligt, tycker jag, i vår tokiga värld. Tänk vad människorna kämpar och sliter för att tjäna en allt större slant. Lyckan kan ej betalas per liter, säger farfar, och det är ju sant. Solen ler likadant emot alla, regnet faller precis var det vill. Dagar kan vara varma och kalla, livet blir vad man gör livet till. Men visst kan man ha drömmar om en ut i fantasin, och någon dag så kanske någon önskedröm slår in. Kämpar och sliter för att tjäna en allt större slant. Lyckan kan ej betalas per liter, säger farfar, och det är ju sant. Om jag blir lika gammal som farfar, ska jag tänka på allt det han sa och försöka att göra detsamma av allt det som man gjort som var bra. Fast ibland lyckas man ej i livet, det blir inte precis som man vill. Man får ta det som människan blir givet, göra ett nytt försök en gång till. Göra ett nytt försök en gång till. Göra ett nytt försök en gång till. Hej på dig, du gamla Sweden. Vad har det blivit av den gamle vän? Jo, det verkar nu för tiden som om vi går mot rena skymningen. Tiderna är mera vrånga än vad de var en gång för länge sedan. Så nu för tiden finns det många som älskar att det blev som förr igen. När man kunde gå på gatorna i fred utan att bli jagad utav rånare, då var taget smal och lönen skral. Gamla glada 40-tal. Och man levde på potäter och på sill, men man kände alla grannarna intill. Och man gick på bar i hundratal. Gamla glada 40-tal. Nu för tiden ska man jobba för att bli datorstyrd och effektiv. Och samtidigt så får man nobba det som var bra i vårat gamla liv. Hastigheten den ska öka, och ändå blir det mindre i vår pung. Men kanske skulle vi försöka att få det som när farfar han var ung. Och för tiden kunde alla veta hut, om man bråkade så åkte man ju ut. Friden var total i varje sal, gamla glada 40-tal. Och om någon hamnade lite grann på sne, fick han däng, sen var det inget mer med det. Inga långa tal och pekoral, gamla glada 40-tal. Kunde alla veta hut, om man bråkade så åkte man ju ut. Friden var total i varje sal, gamla glada 40-tal. Och om någon
hamnat lite grann på sne. Fick han däng, sen var det inget mer med det. Inga långa tal och pekoral. Gamla glada 40-tal, när man kunde gå på gatorna i fred utan att bli jagad utav rånare. Då var taget smal och lönen skral. Gamla glada 40-tal. Och man levde på potäter och på till, men man kände alla grannarna intill. Och man gick på bal i hundratal. Gamla glada 40-tal. Alla kan ju lätt förstå allting det var bättre då. Gamla goda glada 40-tal. Ja, jag sitter här i kontoret hos den berömde polismannen Carl Carlsson, som förra veckan gjorde sig känd över hela landet genom att göra en otroligt avancerad polisiär insats. Polisman Carl Carlsson fångade då den kände dynamitarden, knarkkungen och yxmördaren Olof Olofsson från Olofström. Polisman Carl Carlsson, i korta ordalag, ta och berätta själv om hur det alltså gick ni till när ni fångade den här stora brottslingen. Ja, det var ju rent för jävligt. Jag gick ju där på patrull då, som det heter. Ja, det är ju bara jag i Västra Leinge, men jag gick där på patrull mellan ICA och Konsum. Jag brukar alltid handla bir i ICA, för de i Konsum har ingen bra bir. Nej, men nu skiter vi i bira. Brottslingen. Han stod ju där vid juveleraraffären då och försökte manipulera med låset. Ja, det var tidigt på lördag morgonen, var det. Han försökte manipulera med låset. Han alltså försökte låset, få låset att tro att det inte var något lås, så att han skulle komma in på det viset. Han försökte manipulera där. Jo då, jag har lärt mig på polisskolan vad de olika orden betyder. Och det är lättast att vara polis, det ska jag säga. Det bryr sig inte om, utan brottslingen var det frågan om. Ja, brottslingen. Jag måste ta mig lite på pipan här bara. Ja, men ta pipan och det är ju gott. Pipa. Ja, men brottslingen nu då. Ja. Brottslingen. Jo, brottslingen, ja. Jo, det var någon gubbe jag tyckte jag kände igen han. Det var någon släkting till mig som stod där. Det var min far, var det? Nämen. Jo då. Så jag började jaga honom där och han in i en rivningsfastighet där. Och jag äter in i ett kök där. Där satt en nöken kärring och jag vill böda ditt bödkar. Och jag tänkte det att man kan ju inte störa kvinnorna i deras intima gärningar. Och sen så var det en släkting till mig. Det Ja, jag förstår vad ni säger, att det var er mor eller? Nej, min mor har gått bort. Jag beklagar. Ja, det är inget att beklaga. Hon gick bort i fredags till grannen. Och sen har hon varit borta, den jävla köttkärringen. Hon är väl kanske hos han i Olstorp, den där fabrikören var ihop familje, med familjeanlägenheter, brottslingen. Ja, brottslingen. Jo, det var det, brottslingen. Brottslingen. Ja. Jo, jag har ju lite ont i ryggen, så jag gick ut där på gatan och väntade. Jag tänkte, han kommer väl. Ja, det gjorde han. Han kom runt hörnet, förstår du. Jo, det förstår redaktören att han kom runt hörnet där. Redaktören vill väl ha en redogörelse för hur det gick till, så redaktören kan skriva om det i tidningen. Ja, så exakt som möjligt såklart. Ja, det är bra det. Jo, men då kom han där alltså. Och då sa jag stopp i lägens namnen. Han stannar ju inte den jävlen. Så då tog jag tag i nacken på han. Så här. Precis likadant, sa han som redaktören säger där nu. Släpp. Ja, och sen klämde jag åt lite hårdare då för han skulle stå still. Så har jag. Ja, precis likadant, sa han som redaktören gör nu. Och sen så kopplar jag om ett grepp
Och sen gav jag han en sån jävla höger mitt över plytet. Så här. Ja. Precis som redaktör så ramlade han ihop där på golvet. Eller ja, det var på gatan där ju. Och sen så... vad ligger ni där för? Vad ligger ni där för? Och varför ligger redaktören på golvet och stirrar upp i stjärnorna med en konstig blick? Skulle inte ni intervjua mig? Ah, jävla. Ah, det var en röd jävla det.